second bottle mereka bro. Matsäcke alltså. 4, 3, 2, 1. Beware. Kan vi ta en Die by the Sword rotation? Har vi en ny dispel på tror jag? Jag har bara siffror alltså till dispel. Ta en nå. Jag tar en nå. Dra på oss. 99%. Man kunde rulla om 20. Måste löffa dem. Hallå. GG. Gott jobbat. Boom! Det är bra. Yeah, det är på night! Woohoo! Och så det. Jag har gått med Warrior Tank på doppna healing. Kommer